Nu <laughs> fattar, jag, fattar. Det jag. Det var du inte du pride <laughs> <laughs> ja, okay. Vi har kört lite Pride. Tänderna <laughs> är väldigt stolta. Och <laughs> det lyser om dem. <laughs> ja, verkligen. <laughs> ja. Nej, men skämt åsido, ni som inte fattar någonting om vad som händer här, ni har tydligen missat vårt förra avsnitt. Yes. Så vi rekommenderar starkt att ni går in och kollar på det. <clears throat> yeah. Och sedan, i vanlig ordning så uppmanar vi allt och alla till att likea, subscriba, prenumerera och bidra till att den här kanalen kan spridas vidare. Yes. För just nu, sist jag kollade var mm. det typ 922 eller någonting, okay, så sakta okay. men säkert så tickar du uppåt. Ja, ja. Så, det är ja. uppåt. Annars, allt bra? Alhamdulillah, vi har haft underbar underbart väder här i Malmö ja. nu några dagar. Ja. Så att, uh, det är skönt. Jag är en sån tråkig, jag pallar inte den här värmen. Det är så, ja, ja, du är sven... jag, jag vet äh. inte. 40 grader i Tarim i Jemen, jag hade inga problem att leva där. Ja, men ja. när det kommer 25-30 i Sverige, jag pallar inte det. Nej, jag, jag njuter. Jag njuter av varje sekund. En sån stekare? Ja, jag sitter ute och grillar i solen. Liksom. Ja, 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 där kom det. Ja, det var grillningen. Ja, ja. Jag, ja. Både, jag både grillar och grillas av solen. Så ja, men det är jag nice. gillar det. Koka på koka. Okej, okay, så vad va, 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 va har vi framför oss idag? Vi... Ja, lite upp Uppföljning efter uppföljning. senaste avsnittet Nästan en del två kan man ja, säga ja, För precis. att eh, det som hände, för de som har mi äh, missat det mm. Gå in och kolla på förra avsnittet <laughs> Men för att göra en kort sammanfattning Du fick alltså hem ett eh, precis. ett Pride brev Trakasserier skulle jag nästan kalla det för. Ja, jag skulle också säga det, det Lite mobbning slash trakasserier slash av, av eh, alla islamofobi, av islamofobisk standard. Ja precis. Ja. För det handlar om att eh, man måste tycka på ett visst sätt så annars så inkluderas man inte i samhället. Ja, det, det man... var ett brev som i princip beskrev muslimska värderingar för unkna och illaluktande Illa luktande, ja. och så vidare. Mm. Så att det, det var liksom standard islamofobisk, eh, vad ska man säga, krydda på det hela. Yeah. Nästan lite så här antisemitisk, mm. eh, av klassisk antisemitisk eh, känsla. Mm. När man använder det här med illaluktande och unkna och så vidare. Yeah. Det är något man har använt tidigare eh, mot judar då. Så att eh, det, det är lite så här klassisk eh, rasism mm. i det brevet faktiskt, ja. intressant nog. Svinnigt beteende. Av, av en organisation, RFSL då, och eh, sen var det The Humble Co, tandborste tandborsteföretag eh, som skickade ut det här. Boykotta. Organisationen är precis, bojkott. Eh, organisationen RFSL eh, som Tidigare har påstått sig stå emot islamofobi mm. eh, Nu i princip simmar i det mm. Så att det är intressant eh, yeah. Dock har vi fått följdfrågor Det har kommit följdfrågor från För någon amatörjournalist Jag tror att vissa har känt sig kränkta Ja yeah. Jag tror det Det inget nytt under solen Det brukar det. kränka när man liksom, eh, Säger minsta lilla om hbtqi-grejer Liksom pride-grejer yeah. det, det kliar i folk här i Sverige Ja verkligen Ja. Ja. ja, nej men så någon ama amatörjournalist ville ju få till en intervju eller Precis, något Precis, från Sydsvenskan. Från, Sydsvenskan. från Sydsvenskan. Men, Så äh, vi tänkte i vanlig ordning. I vanlig ordning, hon kan kamma sig. <laughs> <laughs> I vanlig ordning så svarar vi på vår plattform. På vår plattform med våra ord ofiltrerat på det sättet som det förtjänar att bli eh, besvarat. besvarat liksom. ja. Så vi kan väl hoppa rakt in i det och kolla ja. på första frågan. Uh, den lyder alltså följande. Salahuddin Barakat säger att RFSL är en av de värsta organisationerna i Sverige. Vad grundar han det på? Ja, det är en rad olika saker skulle jag säga. Det första är att de nu är väldigt öppna och driver en islamofobisk kampanj mm. i och med detta skulle jag säga. Dessutom så är de en organisation som står bakom mycket av den hbtq extremism och fundamentalism som vi ser i Sverige. Mm. De är troligtvis den starkaste organisationen och den mest drivande organisationen i de här frågorna. Och då handlar det inte bara om att driva hbtq-personers rättigheter, mm. utan det handlar snarare om att man vill i princip indoktrinera hela befolkningen mm. och påtvinga sina åsikter och värderingar på andra. Mm. Och det är här det går fel. Hade de arbetat för det de känner i sin sak och det de känner i sin grupp och så vidare, det kan man förstå till en viss del att alla kämpar ju för sitt. Sen kan man ju tycka vad man vill om det, eh, vad man kämpar för och så vidare. Men där de går över gränsen och blir extremister och blir fundamentalister, det är när de inte vill acceptera att någon annan har någon annan åsikt helt enkelt. Mm. Uh, och när man sedan kollar på deras värderingar så är det ju värderingar som går i, tvärt emot vad islam lär. Mm. Gällande familj, gällande ansvar med sexualitet, gällande syn på identitet och sexualitet och så vidare, och allt vad det här innebär. Och man är dessutom väldigt, väldigt extrema i många av sina åsikter. Mm. Eh, och man exempelvis eh, i princip uppmuntrar eller stöttar prostitution. Exempelvis. Det där, man, det där får du nog utveckla. Det nej, du... Men, nej men de är för legalisering. Ah, just, ah, de är, fel, okay, okay, ja, de är okay, för legalisering okay. av yeah. prostitution. Yeah. Eh, helt förkastligt. Mm. Eh, så självklart. Och det är man för. Man är för eh, det hela den här där man har gått till en extrem gällande transpersoner, eh, Där man, könsbyten och det ena och det mm. andra. Intressant nog läste jag en artikel där någon extrans, liksom någon som har ångrat sig helt enkelt, för att de har blivit lite äldre och mognat och fått andra insikter om livet, om sig själva. Mm. Eh, där de känner ånger och blir i princip eh, exkluderade och uttrycker den här fsl grejen som en sekt. Mm. Och du vet, vi som kommer från en religiös bakgrund har ju liksom en känsla för det där med sekt och sektmentalitet, hur problematiskt det kan bli. Mm. Så att eh, jag tror man ska, det, det är liksom, red flags dyker upp när man hör de där eh, berättelserna. Och, och de är extrema i de här frågorna. Mm. Eh, liksom stöttar väldigt mycket av det här där man är så ung, som man ska gå in liksom på unga mm. individer och mm, liksom eh, försöka bekräfta någonting som kanske inte yeah. är rätt, eller som troligtvis inte yeah. är rätt. Yeah. Eh, man försöker så kallat bekräfta det. Man är emot exempelvis eh, sådant som eh, man, man vill införa förbud mot att hjälpa någon. Säg någon kommer och vill ha hjälp i att eh, inte leva ut den så kallade homosexualiteten, eller vill kanske ha, gå i någon slags terapi eller någonting för att de inte känner sig säkra kring det här, inte känner sig trygga i det här. Eller att man helt enkelt vill lämna ett sådant slags liv. Mm. Det vill de förbjuda. Mm. Så man är väldigt liberal i vissa saker och, mm. och sen vill man in med förbud och sånt i andra. Mm. Man vill exempelvis inte att no någon präst eller imam eller liknande ska kunna hjälpa någon i att, det de kallar för omvändelse, yeah, alltså omvändas yeah, yeah, yeah. tillbaka till hetero, heterosexualitet yeah. eller om en trans har blivit någonting, du vet allt all det här tramset man håller på med. Yeah. Så att det, det här är en väldigt eh, problematisk organisation med problematiska värderingar som dessutom, varför jag säger att det är en av de värsta eh, organisationerna, är för att den, de har oerhört mycket makt. De har oerhört mycket makt, de har oerhört mycket inflytande och de får väldigt mycket pengar, de har en hög budget eh, och mycket bidrag av staten. Yes. Så att, det, det, det är en del av... Ja, det, varför vi som muslimer ser sånt här självklart. Eh, värderingar kring familj och sexualitet och liknande är en väldigt viktig del av vår mm. religion. En väldigt viktig del av våra värderingar. Mm. Ja det känns som att hela deras organisation bygger på en hel del hyckleri. Mm. För att, alltså, hyckleri och ren... Eh, Ovetenskaplighet och, och faktiska alltså värderingar. Ja, som, som ja alltså hyckleri tänker jag dålig, primärt på jag att eh, man, man kommer från en bakgrund att inte ha blivit accepterad och har motstånd i sättet man tänker och tycker på mm, och, och agerar på. Mm. Men sen så gör man samma sak nu mot någon som är oliktänkande och tycker och tänker annorlunda. Precis. Bara det är ju motsägelsefullt. Precis. Och sen den logiska aspekten, alltså kollar man på hur Sverige är uppbyggt. Om du inte är över 20 så får du inte dricka öl, du får inte köpa alkohol på systemet. Okay. Är, du över, är du under 18 så kan du inte bli fullt straffad utav lagen. Du får inte lov att köra, ha körkort. Du får, du får inte, inte gifta dig. För, nej det får man nej, kanske nej, inte, inte heller. Du inte, får inte gifta 18. dig och du får inte ta under, lån. Det finns vissa undantag ja, ja, ja. jag har hört och liknande. Men ja. du får inte gifta dig om du är under Precis. 18 och liknande. Dig där. Du får inte ta ett lån i heller. Nej. Kanske det kan vara något samlån med föräldrar och så vidare. Men i, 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 i regel så kan du inte. Mm. Är du under 15 så får du inte lov att köra moped. Du kan inte straffas av lagen utan mm. du, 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 det är socialtjänst och annat som kopplas in. Ja. Men om du, och allt detta här baseras på att du inte utvecklade att ta de här besluten och ansvaren precis. på egen hand precis. men samtidigt visar vetenskap att en, en människas hjärna är inte fullt utvecklad förrän du är typ 25. Ja, men du kan vara 12 år och vi ser ännu lägre åldrar idag men ja. säg 12 år för sakens ja. skull och bara jag är en flicka men jag tror jag vill vara en pojke ja. och bara ja men det är klart att du Då är ska dig. det! Precis. Ja, ja. precis. det. Det är är klart att du är det. Ja. Ingen annan får säga något annat till dig, ja, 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 du är ja. det! Vi ska stötta dig här ja, nu, du ja. är inte. det ja, ja, är psykopatbeteende. Jag tror det till och med går uh, ännu längre så att man försöker uppmuntra till procent. Det är inte ens att det bara nödvändigtvis kommer från barnen Uh, utan att det är snarare är någonting man pushar på yeah. uh, i, i väldigt många sammanhang tyvärr. Subhanallah. tyvärr. Så det är också en del av varför den här organisationen är vidrig. Yes. Uh, andra <hör> frågan lyder som följande. Salahuddin Barakat menar att RFSL och en del av vänstern är icke-inkluderande av bland annat muslimer i sin syn på HBTQI-rättigheter och sättet de försöker främja dessa. På vilket sätt exkluderas muslimer av det? Ja, Det är väldigt eh, tydligt att eh, vår syn på Sexual, sexualitet och eh, värderingar, sex, sexualvärderingar eller vad man ska kalla det, familjevärderingar, är inte inkluderat i exempelvis undervisning. Mm. Det är inte så att man i svensk undervisning får någon slags neutral, objektiv presentation av de olika Nej. värderings... Eh, modellerna Nej, som det, finns där. Det är inte så att man säger till barnet jo, det finns de som tycker att eh, homosexuella handlingar är en synd. Det finns de som tycker att det är okej. Okay. Det, de det, det finns de som tycker det är viktigt att eh, bilda familj eh, och att familjen består av en mor och en far. Ja. Eh, och så vidare. Enda gången så, det upplägget finns är på typ religionskunskapen. Precis, oftast mm. i en kri kriti man kritiserar. Ja, liksom. Så att eh, på så sätt exkluderas såklart muslimska mm. värderingar och även kristna och mm. judiska och så vidare. Mm. Eh, om, om man utgår från tra de traditionella i alla fall, synerna på mm. sånt här. Så att eh, man exkluderar sådant självklart i, i utbildning, i sexualundervisning, i skolan. Men man försöker också tysta ner det i samhället, i offentligheten. Genom att eh, smutskasta, svartmåla, utmåla som att det här är någonting unket och mm. sunket och mm. så vidare. Mm. Eh, och Baserat på, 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 på ingenting. Mm. De har ingen som helst grund, vetenskapliga eller annat för sina värderingar. Mm. Så att eh, det, det, det här ser vi väldigt ett exempel på en slags modern blind religiositet. Mm. Okay? Där, där man har åsikter och liknande som, inte, som man, inte, man knappt vågar argumentera och mm. diskutera. Ja, det, är väldigt, det är väldigt lågt i tak. Yeah. Man brukar säga att det är högt i tak, yttrandefrihet. Nej, det är det absolut inte i de här frågorna. Och jag har varit med i många sammanhang. Du vet. Man, du kan inte ens gå in och diskutera och folk blir åh, det är ja. som att det är en... det är, där är en för slags Det en, en är en slags helighet ja, ja, i deras syn 100%. över de här sakerna. Ja. Där de inte ens får diskuteras och argumenteras. Ändå, trots det, så är man väldigt mån om att religionskritik liksom. Vi ska kunna kritisera religioner i deras unkna syn på HBTQ. Det är så här man för diskussionen va. Mm. Men när någon vänder kritiken mot dem eller bemöter dem ens. Så eh, går de i taket helt yeah, enkelt. Yeah. Så att, eh, ja, man exkluderas således på många sätt. 100%. Och jag kan säga så här, många muslimer som är aktiva i eh, mänskliga rättighetsforum, liksom, och eh, i fråga av rasism och islamofobi och liknande. Känner sig väldigt trängda. Alltså, jag för ju samtal med dem i, under, bakom stängda dörrar så att säga. De känner sig väldigt trängda och säger öppet. Vi kan inte säga det vi känner och tycker och står för mm. i våra sammanhang, mm. fastän det ska vara sammanhang där vi som muslimer ska kunna vara muslimer fullt ut. Mm. Det får vi inte vara mm. i de sammanhangen. Och det, därför jag personligen känner snarare, men då håller vi oss undan de sammanhangen. Exakt. Antingen accepterar de oss på våra villkor, vi får ha våra åsikter, de har deras åsikter, och så jobbar vi för ett samhälle där alla kan känna sig trygga och, och, och säkra med varandra. Vi behöver inte tycka om varandra, vi behöver inte tycka om varandras värderingar, men alla ska kunna känna trygghet mm. av sin granne så att säga. Mm. Man, man, är, man vill inte riktigt det där, man vill att alla ska anamma deras religion så att säga. Ja, för du vet, Den här det... falska religionen som vi kallar det. <laughs> det, det ju... Pride-religionen. <laughs> <laughs> det, det finns ju riktigt många tomtar som säkert just nu tänker Sverige är svenskt, Sverige är ett kristet land, Sverige är si, Sverige är så. Ja fast vad jag vet, i, du vet Simon Sorgenfred, yeah. i hans senaste, jag kommer inte ihåg om det var en artikel eller om det var i hans senaste bok, så uppskattade han Sveriges befolkning eh, innehålla cirka 1,3 miljoner Individer med muslimsk islamisk tillhörighet eller bakgrund och, bakgrund och så. så här Så att det funkar inte längre att blunda för att muslimer är en del av Sverige Och att det finns svenska muslimer Inte bara det, det, det är många kristna Inte så många judar, för de är inte så många mm. Och väldigt få av dem är ortodoxa och traditionella och yeah. religiösa och så här Men väldigt många kristna faktiskt som inte alls köper de här värderingarna, mm. som är väldigt kritiska. Mm. Och de har också blivit tystade, fått stryk. Mm. De, de kan ju få stryk på ett sätt som kanske inte minoriteter... Och vi minoriteter ibland eh, kommer rundan, liksom. yeah. ibland yeah, yeah, yeah. Ibland. Är du med? I vissa yeah, yeah, sammanhang. Yeah, yeah, yeah. Uh, jag, jag, jag har länge räckt ut handen till de kristna rösterna. Som eh, där vi har gemensamt de här frågorna. Tyvärr är de ofta islamofoba. Mm. Av andra anledningar. Mm. Är du med? <laughs> Och problematiska av andra anledningar. Är det inte det ena så är det det andra. Så att eh, ja, vi, vi kör, vi kämpar med vårt sen. Ja. Yes. Okej, fråga nummer tre. Salahuddin Barakat uttrycker att han hade en förhoppning att SD-affilierade regeringar ska sätta stopp för eller begränsa skattemedlet till RFSL och deras aktivitet i skolor. Varför är det så viktigt för dig? Salahuddin? Ja, alltså jag tror att eh, all, all slags ideologisk indoktrinering bör eh, skolan vara fri från. Mm. Den svenska skolan bör inte få utsättas för icke-vetenskaplig ideologisk indoktrinering. Jag men det heter väl Jag att, att den ska man ska vara fokusera Precis, ja. och det här är väldigt konfessionellt. Mm -hmm. ja, klart. En sexualsyn ja. som RFSL bär är väldigt konfessionellt ja. eh, Därför skulle vi hellre vilja se att man inte... För det är upp till föräldrarna att lära sina barn vad mm. som är rätt och fel. Mm. Oavsett om det handlar om sexualitet eller om andra moraliska mm. principer. Mm. Eh, skolan ska utbilda våra barn. Lära dem eh, sådant som är vetenskapligt grundat. Eh, och som gynnar deras framgång och eh, världsliga liv så att säga. Mm. Det är ingen som gynnas av att eh, lära sig det som är FSL lär ut i, ja, sit, i sina utbildningsmaterial, precis. de här värderingarna. Det, detta är en värdering, en moralfråga eh, och ingenting som bygger på vetenskap någonstans. Därför bör det inte finnas kvar. Jag, jag vet inte, jag, jag, var, jag är lite så här, du vet, eh, SD, jag tror inte SD är de som kommer, de är för mesiga för sådant. De mm. är mesar, när det kommer till sådant så är de väldigt mesiga. Mm. Jag hade inte förvånats om de om några år hissar Pride-flaggan över sina kontor också. Mm. Är du med? Mm. De, de har blivit mässigare och mässigare och jag tror inte de är up to the game helt enkelt att ta tag i de här frågorna. Tvärtom så har de ju indikerat snarare att de är okej okay med en, mycket av eh, pride-värderingarna. Mm. Som jag tror inte deras väljare håller med dem om. F faktiskt, jag tror inte väljarna håller med eh, SD-ledningen om de här värderingarna. Men de har blivit mer PK på så sätt. Mm. Och det finns ju dock intressanta individer mellan dem, bland dem, som, som troligtvis skulle kunna arbeta för sådant, alltså mot den här pride fundamentalismen Dock har jag inte för höga förhoppningar, det har jag faktiskt inte, mm. att de ska lyckas med någonting. Snarare är troligheten att det blir tvärtom, att de helt enkelt anammar de här pride-värderingarna. Ja, yeah. det brukar ju te sig så. Ja, yeah, alltså det är för att man har svaga grunder att stå på. Alltså mm. man, man vet inte riktigt mm. hur, varför och så vidare. Och man, man, det är väldigt lätt för en ateistisk eller sekulär, liberal, till och med konservativa, liberalkonservativa, så här. det är väldigt lätt för dem att hamna i motstridigheter. Uh, när det kommer till värderingar, du vet, varför stöttar ni detta och inte detta fullt ut? Mm, liksom. mm, mm. Det, det blir väldigt subjektivt mm. uh, när man inte har någon gudstro, när man inte har en tydlig moral där och så. Mm. Så att, uh, jag, jag tror inte SD är up the... alltså, jag, jag tror lite hon ställde den här frågan för, vad, vad kallas det, en, en halmdocka? Bara att skapa någonting. De vill koppla dig till SD nu i media ofta ju. ja. är en, det, en röd jag, tråd. Jag, SD. Har ju, vi har ju sett exempel, jag, jag minns inte exakt när det var, men vi har sett exempel där SD använder den här frågan mot muslimer. Mm. Så deras hat mot muslimer är större än att bekymra sig om exempelvis familjevärderingar och familjesyn och liknande. Ja, den är ändå sjuk. Det, och det, jag tror det är en av deras svagheter. Yeah. Eh, och det är mer intelligenta svensken ser nu igenom det där. Eh, och, och det är väl en av indikatorerna på att de är mer populister än vad de faktiskt är, eh, vad ska man säga, har en stark politisk ideologisk grund mm. som de utgår ifrån. Mm, mm. Eh, och sen, ja, jag vet inte. Nej, för alltså att finnas... De har ju angripit massa andra, du vet stoppat eh, finansiering av massa andra kulturföreningar mm. och liknande och de vill säkert stänga ner alla muslimska eh, mm. för, för finansiering till muslimska organisationer och så vidare. Något som inte jag nödvändigtvis har emot. Eh, men då ska man klämma alla. Exakt. Då ska man stoppa all slags ideologisk, alltså finansiering av ideologiska mm. eh, rörelser. Mm. Alltså att, att man tar upp frågor som rör hbtq i plus 48 fyrkant i skolor. Ja. Det är väl inte i sig något negativt med tanke på att sådana individer har, finns och existerar och att man måste kunna ha samlevnad och respekt för varandra men att tracka det på så som man gör, det är där vansinnet ligger. Det, det, det är det vi ser, det är det som är extremismen, ja, det är det som är fundamentalismen. Mm. Det handlar inte om att säga att det finns folk i vårt samhälle som har de här åsikterna, som har den här synen på sig själva, som har de här värderingarna. Det är inte där. Mm. Och det finns de som har andra värderingar och så, och Exakt. vi måste alla lära oss att leva tillsammans. Exakt. Det är inte där, utan man vill pracka på och liksom... Yeah. Ja, så yeah. att... Uh, yes. Okej, okay, sista frågan då. Och det här, det här, den här frågan tyckte jag om. Mm. Hur skiljer sig muslimsk sexualundervisning som ni hänvisar till i videon mot det som lärs ut i svenska skolor idag? Och då, då kan jag börja berätta, med, när, när jag gick på högstadiet så mm, fanns mm. det något som hette sex och samlevnad. Ja, och Då var det liksom en, en bunt tonåringar som fick komma in i ett rum och de satt och pratade om känsliga grejer och alla satt och fnittrade. Men huv, i huvudsak var det typ, de delade ut eh, intimitetsskydd Mm. Och, och sen informerade om eh, könssjukdomar, faror mm, yeah. med det yeah. och vikten yeah. av att vara försiktig. Yeah. Vilket är bra, vilket Absolut. är vettigt. Absolut. Sen hur det ser ut idag att man uppmuntrar små flickor som är 10-11 år gamla att utforska mm. sina kroppar och mm. experimentera med det ena och det andra. Men även det första, det kan te sig vettigt i första hand. Mm. Det är dock problematiskt mm. att dela ut kondomer och bara prata om skydd på det sättet. Eh, för att i det så lär man i princip ungdomar eh, och barn, till och med eh, mindreåriga eh, tyvärr, eh, lär man att eh, man kan leva ut sex, sin sexualitet. Alltså man kan ha sex eh, utan att ta fullt ansvar för det. Mm. Alltså man uppmuntrar någonting. Inte bara, man kanske till och med, i de bästa av fallen så säger man att Ja, men ta ansvar för det, något slags ansvar. Yeah, okay? yeah, yeah. Vi vet att det inte är tillräckligt. Mm. Det är långt ifrån tillräckligt. Mm. För att vi vet av statistik och annat mörkertal som är oerhört stort. Att man, så, alltså det här delas ut inför sommarloven exempelvis. Jag, mm. jag kom faktiskt vid ett tillfälle till en skola, mycket intressant. Dela ut kondom? Nej. Okay. <laughs> <laughs> Då det gjordes. Ja, ja, ja. Jag kom dit med någon präst och jag minns inte om det var någon rabbin med eller liknande, någon från den judiska församlingen. Och då var en skolsköterska där och delade ut skydd, kondomer och då tittade hon på mig och sa ja men ni gillar inte det här va? Att vi gör det här. Vet, jag kollade på henne så här och så gjorde jag en lång utläggning till henne och försökte förklara till henne hur vi ser på saker och ting. Ja. Det handlar inte om att vi ser sexual, sexualitet och sex som någonting negativt. Eller hur? Vi har inte den synen i islam som muslimer. Tvärtom. Mm. Men vi anser att sexualitet ska praktiseras i ansvar. Mm. I ett ansvarstagande förhållande. Mm. Det är så man lär ungdomar och barn att utöva sin sexualitet. Och vad är ett fullständigt eh, ansvarstagande, en ansvarstagande situation? Jo, det är äktenskapet. Mm. För att äktenskapet har man förbundit sig. Inte bara till att älska varandra och det här romantiska. Nej, utan att även, och detta är såklart islamiskt, att mm. även ta ansvar för eventuella resultat, konsekvenser av denna sexualitet. Mm. För att Väldigt ofta så kommer den här konsekvensen av barn. Och då, har vi inte en då kan vi lägga undan allt det här med sjukdomar och liknande vid sidan om. Va? Av promiskuitet och av, av eh, att man inte skyddar sig eller om man har eh, sex med många partners och liknande. Liksom de sjukdomar och liknande som är följder av ett sådant levnadssätt kan vi lägga åt sidan och ta för en annan diskussion. Om vi bara kollar på det här med familj och ansvar mm. i sexualitet. Så ser vi och vi vet att väldigt många unga tjejer drabbas. Och jag använder ordet drabbas, för det är de som drabbas främst. Mm. Av att bli gravidit, i, i gravida mm. utanför äktenskapet. Och det medför väldigt ofta till en av två eh, konsekvenser. Mm. Resultat. Antingen, Antingen abort. Mm. Som är oerhört traumatiserande ja, ja. för väldigt många. Ja. Det är inte en lätt sak. Jag har haft kontakt med unga tjejer som har ringt och frågat och mår väldigt dåligt över det. Och är i moraliska dilemman kring det. Och även om man anser att abort är tillåtet och de åsikterna finns i islam och så vidare. Så är det fortfarande en känslomässigt traumatiserande mm. situation som man tal sällan talar om i Sverige. Mm. Och det är, det är tusentals aborter årligen. Tiotusentals har jag hört till och med. Och där är ett oerhört mörkertal på minderåriga för att man får inte statistikföra dem. Okay. Så eh, <coughs> vi ser att många blir tvungna helt enkelt att göra abort. Och vad det har för känslor, vad det har på, för påverkan andligt och känslomässigt på en kvinna, på en ung tjej långsiktigt, endast Gud vet. Det andra alternativet att den här unga tjejen får det här barnet Behåller det? Behåller barnet, vilket är hennes rätt mm. Men vad händer med henne? Mm. En ung mindreårig. är du med? Mm. Där alltför ofta killarna som också kanske är minderåriga 13-14-åringar. Säg, säg vid de bättre fallen 16-17-åringar. okej? Okay? Där man ändå är byxmyndig efter 15. Ja, precis okay? Då vore allt vara okej okay. Hur många av dem är beredda att bli en pappa? Exakt. Ta ansvar för mm. barnet. Mm. Har de blivit uppfostrade till det? Har de fått lära sig det på sexualundervisningen? Är du med? Mm. Det här finns inte. Mm. Det här talar man inte ens om. Så vad händer då? Vad händer med den här stackars unga tjejen? Mm. Eller den unga killen som också det blir synd om på ett sätt. Mm. Om han väljer att ta ansvar. Och om han inte väljer att ta ansvar, vad händer då? Vad händer när hon ska uppfostra det här barnet för sig själv? Utan en pappa. Vi alla vet statistiken på yeah, vi ser det. allt möjligt. Och vi ser och, eh, psykisk ohälsa i, strukturellt. Och vi har inte ens börjat, känna, alltså bör, börjat smaka problemen kring strukturella problemen kring den moderna, nutida, liberala synen på sexualitet och familj och så vidare. Och det är väldigt understuderat för det är väldigt, väldigt eh, känns, eh, känsligt ämne. Mm. Att studera och forska i de frågorna, du kan ju glömma det. Problematik kring de här frågorna. Och vad det, hur det påverkar generation efter generation. Så att det är väldigt mycket problem eh, med den nutida synen på sexualitet och hur man lär ut och vad man lär ut. Och vad man utesluter och utelämnar. Mm. Så att, eh, det, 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 är mycket, det finns väldigt mycket att säga. Eh, det finns väldigt mycket, eh, inte väldigt mycket forskning, men det finns en del forskning i andra länder än Sverige om de här frågorna. Så att eh, visst finns det fog för att vara kritiska mot eh, svensk undervisning i skolorna. Mm. Och jämfört med muslimsk undervisning. Muslimsk undervisning fokuserar på sexualitet med ansvar. Ja. Sexualitet som medför kärlek och njutning och allt vad det medför. Mm. Men också och framförallt ansvar. Mm. Du är mukallaf, vi har taklif, det är liksom eh, grunden till muslimsk rättslära, taklif, att vi är myndiga. Yeah, precis. Vi är religiöst myndiga, yeah. vi är ansvariga, What? inför Gud framförallt, mm. men även inför varandra. Och då, är, det är ju med det här ansvaret, plikter som följer av din sexualitet. Får du barn? Även om du väljer att skilja dig från det barnet, från det, den kvinnan som du har barn med, så är du förpliktigad i att försörja barnet tills dess att barnet blir myndigt. Mm. Du har en försörjningsplikt. Du kommer inte undan så lätt. Staten kommer inte in och skyddar dig eller räddar dig, räddar ditt skinn. Utan du är förpliktigad i att Värna och ta hand om barnet, inte bara ekonomiskt. Utan du är tvingad och tvungen att se till att vara där för barnet. Mm. Det är du inte i Sverige idag. Väljer du att bara avstå och skita i allting så kommer du undan. Mm. Så att eh, man, man lär ut sexualitet, väldigt oansvarig sexualitet, minst sagt. Mm. Och detta gäller Framförallt hetero, när vi pratar om det muslimska såklart. Och sedan allt annat av syn av homosexualitet, homosexuella handlingar och liknande, de aspekterna, de behöver vi inte ens gå in på. Alltså, det är ju rent oislamiskt. Mm. Så, så det är, man uppmuntrar, det är nästan som en kultur. Liksom eh, någonting man promotar. Ja, 100 procent. Så att eh, visst har vi kritik och visst har vi kritik och jag kan ju säga som så här tillräckligt mycket. Jag har studerat tillräckligt mycket för att veta att de inte har någon vetenskaplig grund whatsoever i deras värderingar. Värderingar generellt sett. Om du är om du kommer från en sekulär ateistiskt perspektiv, har du får inte du kan inte forska dig fram till vad som är rätt och fel. Exakt. Värderingsmässigt rätt och fel. Yeah. Du kan forska genom forskning och vetenskap, veta hur saker och ting fungerar, vad som händer och inte händer och så vidare. Och till och med där finns det väldigt mycket. Man, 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 man liksom så här liksom eh, håller nere mycket av forskningen kring de här frågorna. Men när det kommer till värderingar så finns det inget överhuvudtaget. Det finns inget att komma med. Exakt. Det är subjekt. Subjektivt. Det är väldigt subjektivt. Och det kan vi ha ett eget avsnitt om. Mm. De som studerar metaetik, alltså grunderna för etiken och moralläran och liknande har ju ganska bra, bra koll på, att, på sånt där. Mm. Yes. Så RFSL, Sydsvenskan, känner du att det är någonting ja, du jag, Nej, alltså det tillägga. var väl det som... Jag tror det fanns någon femte fråga. Det Vilka det? är främsta kritik mot det som lärs ut i svenska skolor idag? Det har vi väl, ja, det var väl det sagt. Vi precis. Finns det några övriga kommentarer som ni känner bör tas upp? i detta Nej, jag tror vi är ganska tydliga i saker och ting. Yeah. Eh, det vi kan säga är att vi kommer ju självklart att eh, som muslim om jag vänder mig till muslimerna, vi som muslimer har en plikt i att utbilda, än en gång, det här pratade vi om förra gången, men vi har en plikt i att utbilda våra ungdomar, eh, särskilt när de börjar närma sig puberteten, att utbilda dem i de här frågorna, att tala öppet om de här frågorna, att lära ut vad som är rätt och fel, lära dem stå upp för sina värderingar, för sina åsikter, att inte låta sig tystas eller slås ner när de har en åsikt som skiljer sig från, eh, vad ska man säga, den, den svenska normen, om vi ska använda ja, om deras... Det ens, eh, om det ens är... Tyvärr verkar det ha blivit det. Yeah. Tyvärr verkar det blivit yeah. det. Yeah. Så, men det är viktigt för oss muslimer att tala ut. Jag tror att ju mer vi talar ut så kommer vi även få med oss andra icke-muslimer i att tala ut om de här frågorna. Yeah. Vi kanske ska leda. Vi ska vara de som leder det här. Muslimerna. Yeah. Ja det får vi hoppas. Alltså, jag tror det är jättemånga som sitter och tittar och lyssnar på detta som bara ”men jag håller med, det är exakt så jag känner, det är exakt mm. så jag tycker” Men befinner sig i situationer där man känner att man inte kan tala eller man kan inte göra sig hörd. Mm. Men det känns lite som att det är typ nu eller aldrig. Alltså man måste stand your ground, annars så kommer man bli överkörd i de här frågorna. Vi var man är alldeles befinner för sig. sena. Vi, vi, har, vi har varit sent ut, alltså vi. Jag har ju pratat om de här frågorna ganska länge, mm. förvisso. Eh, men eh, jag tror allt fler har börjat prata om detta. Nu har vi helt andra. Medel, mm. sociala medier mm, och podcast mm. och liknande som vi inte haft tidigare yeah. som, som underlättar yeah. för oss jo, Så är det Så det är bara att fortsätta kämpa, yes. vi måste stå på oss Men som Sher Salahuddin sa Kunskap är jätteviktigt och låta den gå i arv yes. sitna. något annat tillägga? Ja. Nej inget Känner annat, det för fullt här Ja det är ja. ja. Som är det sagt en sista uppmaning. Ni som inte prenumererar, tryck på den knappen. Det kostar ingenting. Eh, likea, kommentera och hela faderullan och bidra till att kanalen fortsätter växa och sprids och når ut till så många som möjligt. Så med det sagt tackar vi. På återseende inom kort. Assalamu alaikum, Wa rahmatullah. Wa alaikum, assalam wa